Jag är en rökare. Jag gillar att röka cigaretter. Det är gott. Jag kan röka vad fan som helst som kommer i min mun. Skulle komma in en paket med blåbärscigaretter på tobaken, ja, då köper jag det. Kommer in ett paket med mentol, ja, det är en vanlig smak. Då tar jag den för att den är vanlig. Kommer in cigaretter med russin och hallonsmak, då tar jag dem för att det är kul. Kommer in någon med turkisk dadlar, ja, då tar jag den för att det är lite turkiskt. Kommer in någon som har spanska flamenco-cigaretter som klackar, krack, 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 när man röker, ja, då röker jag dem för att det klackar. Skulle någon baka in cigarett i ett bröd, ja, då röker jag det brödet. Svårare så är det inte när man är rökare. Det är härligt att röka. Behöver en ny cigarett. Den är för gammal. Sular jag ner på gården. Nu går jag och tar en hästamacka. Härlig vy här i mitt nya hem. Finns alla möjliga saker. Och ensamma källar. Det är en sån där roterare som kör runt saker. Det är sån där rave-party. Det där har jag varit på i Tyskland. Lika knarkigt som när man fick såna här små frimärken. Mjölk är gott att dricka. Mjölk. Mjölk. Det är kul att vara ensam när man är stor. Steffe! Nej, vad, Steffe? Hästi, hästi, hästa macka ska jag göra idag igen. Oj, jäklar vad det ser ut här. Jag glömde nog städa av det här. Ja, skitsamma, det är bara att gå på det igen. Tänk inte ge upp den här livsstilen bara för att jag har börjat den. Åh, vad skönt. Ska vi ta lite hästkött här. Slisk. Ska vi se. Oj. Har spelandet blivit ett problem? Ring oss. Nej, det har inte blivit ett problem. Det är inte mitt problem att jag har blivit utkastad från Sora. Det är någon annans. Oj, nu åker jag in i spöktunneln. Jag tror inte det är så läskigt. Det är kul med spöken! Vad är det som händer? Nej, ta mig där! Kan man få hjärtattack? Jag tror det går att få hjärtattack. Vad händer nu? Nej! Nej! Nej, det var så tallrika! Vilken läskig älg! Vilken läskig dörr! Vad kul det är. Var ska jag bli? Var ska jag vara? Informatör? Ja, läget i det här läget är dåligt. Det kan jag informera er om. Nej, det är inte bra. Jag är ju mikrofob. Jag har fobi för mikrofoner. Ja, det har varit en hård och tung dag. Nu är det dags att gå och lägga sig. Jag säger godnatt till Stockholm. Och ta med en tupplur här i berg- och dalbanan. Det kan bli skönt. Det är kul att sova i berg- och dalbanan. Ska jag fälla ner den där? Nu sover vi.